Vi kommer med biten. Kommer vi köra liksom hela tiden i matchen eller kommer vi göra förra gången lite halvlek? Om det är ingenting, om de funkar, om det funkar bra med dem så får du veta. Om det är för tajt så får du kanske visa dem till det. Det finns olika typer. Men om vi kan så blir vi speciellt de tre första. Första BS efter herrarna. Nej, det är bra! Första BS är långt. Upp ett tog, killar! Tackla! Det var inte bra. Så har vi vilken som helst för nollplats. Vi vill vinna. Häcken, kan du vara linjedomare? Jag kan inte springa så fort. Okej, Oskar är. Okej. Det gick upp. Kom igen Erik nu! Kom igen nu! Fokus! Jag plockar. Följ med! Kom fram! Kom fram! Lina kommer att springa sig trött om man ska... Nej. Akta grabbar, akta, akta! Åh! Passa! Passa! Ja, det var Olof. Jag såg han igen. Bra! Spel! Bra. Härligt Axel! Så där ska det se ut! Jag flyttar fram på honom. Det är bra, jag har vattnat! Det är bra! De är med nu! Hej Am! Yes. Han är sån här. Det är bra så här, gärna. Respirer! Anders ut! Axel, är det bra? Nu vinkar mig också. Ner dem, in! Kom igen, Axel! Kom igen, grabbar! Upp! Upp och pressa! Bra Axel! Tackla han! Kom igen Oskar! Kom igen Axel! Ni är borta! Ni är borta! Ni är borta! Ta Love! Bra jobbat Love! Adam! Olof! Svårt att se när man filmar, märker. Försöker bara hänga med. Men det är bra att de tog dem.
Prata! Support nu! Bra David! Det vet du, Adam. Bra jobbat, Liam! Bra, Olof! Ja, det får man i Sevens. I Sevens får man det. I Sevens kommer lycka. Liam! Är du stolt, pappa? Kör Adam, kör! Ja, det är bra! Bra Lov... Det är bra grabbar, rakt fram! Vänd av killar! Rakt fram! Snyggt. Härligt, Axel. Bra. Aj, aj, aj. Bra Adam. Kör. Bra fram i miljön då. Bra. Det är bra spel. Bra Adam! Håll i bollen!
Henke! Härligt! Kör Adam! Kör, kör, kör! Kör! Bra. Upp! Lyft laget! Bra David! Ta den där, ta den där! Bra! Kör, kör Olof! Bra jobbat Olof! Bra! Bra David! Oskar! Enköping bollar! Från Börjsson! Bra Svanes. Ta den! Bra! Bra! Härligt Axel! Sept! Bra Axel! Härligt Axel! Härligt Axel! Snyggt! David! David! Skynd Oskar! Han växer ju varje dag. Vänta lite! Liam! Faut qu'on la dise pas finir ça donne du blanc et cache but à l'élite. On a attendu. Mais où Olof kontor? Olof ska nio. Diam, Olof nio, tio och sen. Olof nio! Bra Axel. Bra Svanes. Härligt Svanberg. Bra jobbat Svanberg. Stark. Killar vi tar den. Det är kall där. 3-1 kan. Spela lite lugnt. Bra Svanberg. Kör. Nej, jag satt så jävla stet i tre rader där borta. Kom igen, kör Leo. Bra så på. Bra Olof! Bra Olof! Ta klar! Bra kämpat! Bra kämpat! Jag är vanligt fulla på. Axel! Bra? Ja visst, ska vi köra. Svanberg, är du okej? Eller ska du? Okej. Okej? Okej. Okej Svanberg? Ja. Andra pelare, andra pelare. Upp, upp!
snabbt! Sätt upp det, killar! Sätt upp det! Sista spelet! Sista spelet! Rakt ut! Rakt ut! Böj, böj, böj! Björn Jönsson! Bra där! Bra! Bra David! Bra David! Fortsätt hjälpa honom! Oj! Bra där, Jönsson! Domar! Okej. Ja, riktigt otack. Du får byta ditt lår här, Ska gå in.